القائم en plats att vara på. القائم القائم vill du följa med mig? القائم القائم tillsammans ska vi vara. Imamens hjälpare och starka vår iman. Imamens hjälpare och starka vår iman. Inshallah. Låt oss mixa. Det här kommer bli den bästa tårtan någonsin. Inshallah. Assalamu alaikum, Jonas. Hur mår du? Wa alaikum assalam, Anna. Jag är så exalterad och glad. Jag kan se det. Det är meningen att vi ska göra tårtan tillsammans. Men du var så ivrig att du inte kunde vända, eller hur? Jag måste säga salam till våra vänner innan det blir riktigt kletigt. Okej. Assalamu alaikum allihopa. Och månaden Shaban Mubarak. En av mina favoritmånader som är full med födelsedagar. Jag kan inte vänta med att smaka denna mumsiga utsökta tårta vi gör för vår tredje imams födelsedag idag. Ja barn, idag är det den tredje Shaban. Och det är födelsedagen av vår tredje imam. Imam Hussain alayhi salam. Han är den andra sonen av Imam Ali alayhi salam och Sayyida Fatima salamullahi alayha, som föddes efter Imam al-Hassan alayhi salam i den heliga staden Medina. Hans morfar profeten Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tog emot ett budskap från Allah genom ängeln Ibrahim att ge honom namnet Shubayb, som är Hussein på arabiska. Det betyder godhet, eller den som gör något bra. Precis som sin bror, sina föräldrar, farföräldrar och morföräldrar var Imam Hussein alayhi salam mycket snäll och generös. Låt oss lyssna på en saga om hans vänlighet genom att börja med orden Bismillahirrahmanirrahim. Sagostund! Bismillahirrahmanirrahim. Det var en vacker dag i staden Medina. Vinden susade lugnt i träden och solen lyste förvånansvärt starkt. Medan Imam Hussein a.s. gick ner för gatan träffade han på några fattiga barn som satt på marken och åt. De hade bara en liten bit torrt bröd, men de tackade Allah subhanahu wa ta'ala för det lilla de hade. När barnen såg Imam Hussein alayhi salam blev de mycket glada. De älskade honom varmt och innerligt. Han var så trevlig och lekte alltid med dem. Ett av barnen sa: "Assalamu alaikum Imam Hussein. Kan du snälla sätta dig och äta med oss?" Imam Hussein alayhi salam log och sa: "Wa alaikum assalam. Självklart, det vore en ära att få sitta med er och äta." Han slog sig ner och sa bismillah och åt tillsammans med barnen det torra brödet. Barnen kunde inte sluta le. De kände sig så lyckligt lottade över att Imam Hussein alayhi salam satt och åt med dem. När de hade ätit klart tackade Imam Hussein alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala och barnen för det goda och utsökta brödet. Sedan sa han: "Nu vill jag att ni följer med till mitt hem och äter lunch med mig." "Ja, jippi, alhamdulillah," ropade barnen. De såg så mycket fram emot att få gå till Imam Hussein alayhi salams hus. När de kom in i hans hus behandlade Imam Hussein alayhi salam dem på ett mycket trevligt och fint sätt. Han gav dem en massa god mat att äta. Sedan gav han varje barn en speciell gåva. När de öppnade deras presenter fann de nya kläder och skor. De var så uppspelta och spralliga.
De gav Imam Hussein a.s. en stor kram och tackade honom. Imam Hussein a.s. påminde dem att även tacka Allah subhanahu wa ta'ala genom att säga Alhamdulillah. Imam Hussein a.s. lärde oss hur man är snäll och god och hur man delar med sig till andra. Alhamdulillah, vi är lyckligt lottade som har en så fin imam. Snipp, snapp, snut, så var sagan slut. Tack så mycket för att ni lyssnade alla barn. Vi ses inshallah nästa gång. Till dess, ma'a salama. Profeten sallallahu alaihi wa sallam har också sagt om honom och hans bror Imam al-Hassan alaihi salam att de är Sayyidi Shabab Ahl al-Jannah, som betyder mästarna över paradisets ungdomar. Islam lever än idag tack vare att han offrade sig själv i kamerna. Yazid ville förändra den verkliga betydelsen av islam och tillåta de sakerna som är förbjudna i religionen och som gör Allah ledsen. Men Imam Hussein a.s. stod emot honom och kämpade för att skydda islam. Han förlorade sina vänner och familjemedlemmar och han förlorade även sin 6-månader gamla bebis, Al-Asghar. Han tackade Allah i alla prövningar och han gav inte upp. Låt oss alla tacka honom med denna vackra nasheed för allt han gjorde för att rädda islam. Vi älskar dig Hussein, vi tackar dig Hussein. Islam överlevde tack vare dig. Vi älskar dig Hussein, vi tackar dig Hussein. Islam överlevde tack vare dig. Du föddes den 3 Shaban i Medina i ett välsignat hem. I Medina i ett välsignat hem. Din fader är Ali, din moder är Fatima. Du är deras ögonsten, oh Hussein. Vi älskar dig Hussein, vi tackar dig Hussein. Islam överlevde tack vare dig. Du och din bror Hassan al-Mustafa är mästarna av ungdomarna i Jannah. Är mästarna av ungdomarna i Jannah. Du är ett lysande ljus, Rasulallahs ögonsten. Vår tredje imam, vår älskade Hussein. Vi älskar dig Hussein, vi tackar dig Hussein. Islam överlevde tack vare dig. Tapperheten i Karbalas öken, det du gav allting för kärleken till Allah. Det du gav allting för kärleken till Allah. Vi ber å imam, för våran imam. Vi kan bli de bästa hjälpare som dina Hussein. Vi älskar dig Hussein, vi tackar dig Hussein. Islam överlevde tack vare dig. Vi älskar dig Hussein, vi tackar dig Hussein. Islam överlevde tack vare dig. Jag kände doften av en mumsig tårta! Äntligen är den färdig! Okej, alla barn! Jag borde gå och dekorera tårtan innan Jonas äter upp den.